Svenska folket röstet som jag vill. Du är ju Mr. Parodi på något sätt. Och då kan det ju vara nice att få in ibland. Jag är inte bara det. Jag har andra sidor också. Och det kommer komma fram. Passion. Ja, kärlek. Gud, vi ska jobba på passion. Din koreografi vi ska sätta och bara komma ihåg den. Det är lite det minnet vi har pratat om. Att minnet är lite liksom, det är inte med varje dag. Är inte minnet med? Nej. Nej. Dåligt minne har jag. Sjukt dåligt minne. Där har vi vårt lilla problem.